Hallå där! Året är 1986 och GM, Ford och Chrysler är övertygade om att nu ska man öppna den europeiska marknaden med amerikanska bilar anpassade för europeiska önskemål och behov. Vi ska titta närmare då på de bilarna och jag fick också en pratstund med min amerikanske kollega John Davis på Motor Week och hur han såg på framtiden. Nu kör vi det här inslaget från 86 alltså. Det rullar i bandet. Trafikmagasinet har förflyttat sig, inte bara till en annan studio utan faktiskt till en helt annan världsdel, till USA. Vi befinner oss hos Motor Week i Baltimore i USA. Motor Week som är den amerikanska motsvarigheten till vårt svenska trafikmagasin. Och vi har kommit hit för att få reda på varför europeiska bilar är så framgångsrika här i USA. John Davis är producent och programledare för Motor Week. Glad to be here, John. Glad you could come, Carl. In your studio today you have two cars, one European and one from Japan. Is that typical for USA today, imports? Yes, right now in the United States about 26% of the market is taken up with imports. Most of that are from Japanese companies, but of course the Europeans are supplying more and more of the more expensive cars and have the upper echelon of the import market. Well, John, we are going to take a look on what is coming from Detroit. Have you seen any new trends? I don't see any particularly new trends. There's a continuing trend in more and more high-performance oriented automobiles, both with super sophisticated engines with 16 valves and turbochargers, and also the old brute force V8s just brought out of the closet for one more try. No new trends, just more of the same, more luxury, more performance. It's kind of going back to the days of the late 1960s. Thank you, John. Och med det så ska vi förflytta oss till Detroit för att titta på hur biljättarna där har tänkt sig att konkurrera med Volvo, Saab och de andra européerna. Lagom till bilens 100-årsjubileum i USA, det vill säga i år, så släpper Ford ut en verkligt djärv jubileumsmodell, Ford Taurus eller Mercury Sable. Det är den största dollarinvestering som Ford någonsin har gjort med en enda bilmodell. Inte nog med att karossen är för USA mycket djärv i sin linjeföring. Den påminner också mycket om Audi 100 och europeiska Ford Scorpio. Europeiska Scorpio, ja, den finns ännu inte som kombi, men det gör väl amerikanska Taurus. Kombimodellen har som extra tillbehör ett bakvänt säte som kan förvandlas helt till lastgolv eller till och med till picknickbricka. Fjädringen är individuell runt om, fjäderben både fram och bak, och det ger fin väghållning och mycket, mycket säkra köregenskaper. Prismässigt så hamnar Taurus rätt. Den billigaste modellen kostar strax under 10 000 dollar, ungefär 80 000 svenska kronor. Den dyraste är lyxmodellen som hamnar på ungefär 120 000. I den här bilserien så kommer Ford säkerligen att kapa åt sig en bra bit av mellanklassmarknaden i USA. Bilarna har många tekniska finesser, de är körsäkra och de har dessutom ett pris som ligger lägre än motsvarande importbilar. Det kan bli verkligt tufft för importmärkena i USA tack vare de här Ford-modellerna. Men Taurus-serien är inte den enda nyheten på amerikanska Ford-fronten. Den här bilen, också den framljusriven, har för 1986 fått en ny front. Känner ni igen den förresten? Ja, gissar du rätt så ska du ha gissat att det var en Ford Escort. USA-Escorten har liksom den Europa fått en ny front och blivit lite mera rund. Den snabbare XR3an, den känner vi också igen från Europa, men under huven på USA-modellen så sitter en 1,9 liters motor med insprutning. Någon turbomodell som finns i Europa, det släpper man inte ut på USA-marknaden. I år har dessutom den här XR3an fått 15-tums hjul. Den har fått krängningshämmare både fram och bak och det ger den en mycket, mycket fin väghållning. Men det finns också en annan ny Escort-modell för USA, Escort GT, men den får vi bara se i USA. Aerodynamik, det går också igen när det handlar om Fords nya skåpbilserie. Modellerna påminner om Ford Transit i Europa, men är lite mindre. Det finns också en van-modell, riktigt läcker, och den lanseras i den här serien som ett alternativ för den som vill ha en stor herrgårdsvagn för upp till 7 passagerare. Och därmed så tar vi och lämnar Ford och hoppar över till Chrysler som förresten i år fyller 60 år. De har klarat sig ur den ekonomiska krisen de hade för några år sedan och mycket det tack vare de här modellerna. Det är vinnare som man inte gärna ändrar på. Men i sanningens namn är faktiskt modellutvecklingen för i år ganska försiktig hos Chrysler. Men visst finns det amerikanska godbitar hos Chrysler. Eller vad sägs om de här?
Men vi ska börja med ett par modeller som man ännu inte har släppt ut, nämligen den här Plymouth Shadow och Dodge Sundance. Modellerna var tänkta som ersättare till den bil som vi i Europa känner som Talbot Horizon, men de blir nu ett steg större och kommer lite senare i år. Halvkombimodellen utav Chrysler LeBaron och Dodge Lancer som presenterades i våras, de är ganska oförändrade. Enda stora nyheten är att bilarna numera kan fås med en 2,5 liters fyrcylindrig motor. En helt ny modell i alla fall den här, Dodge Lancer, specialbyggd för Kalifornien med turbomotor, specialfälgar, spoilers och mycket, mycket annat grannlåt. General Motors kommer i år med en helt ny modellförändring utav Oldsmobile Tornado, Buick Rivera och Cadillac Eldorado. Det är knappast att gamla ägare känner igen sina gamla typmodeller. Numera kallas de här modellerna GM30. Axelavståndet har blivit cirka 15 cm kortare, totallängden är minskad med nära halvmetern och vikten har gått ner bortåt 250 kg. Det är en riktig downsizing av de här bilarna. Men trots det så är ju faktiskt innerutrymmena ungefär de samma som tidigare. På chassisidan har de här modellerna fått separatfjädring på samtliga hjul och det ger betydligt bättre väghållning. Bak finns en tvärgående plastfjäder, ungefär av samma typ som på Chevrolet Corvette, och skivbromsar i standard runt om numera. I Buick och Oldsmobilsmodellerna så hittar vi en V6-motor på 140 hästar och 3,8 liter. Men lyfter vi på huven till en Cadillac, ja då hittar vi Cadillacs egen V8 på 4,1 liter. Och den ser ut på det här viset. Interiören i de här bilarna är minst sagt originell. Titta bara på den här Oldsmobile Tornado, den har mer knappar än en Boeing 747. Över 50 kontroller finns på instrumentbrädan för ljud- och klimatanläggning bland annat. Här är förresten en liten rolig grej. Det är en snurra för stereoband, småmynt, men också som ställ för glas. Buick Rivera har en liten tv-skärm på instrumentbrädan och den har touchkontroller som visar hur bilens olika system fungerar. Det är bara att trycka på glaset så får man upp nya kontrollsystem med bland annat kördator och besked om hur det står till med vatten, olja, bensin och mycket, mycket annat under huven. Trots att flerparten av USA-bilarna har börjat bli allt mindre så finns det stora jänkebilar. Två nya modeller är Buick LeSabre och Oldsmobile Delta 88. Den nya storbilserien finns både med två- och fyrdörrars karosser och modellerna är framhjulsdrivna. Trots att bilarna är vad man kallar utav full size så är de både kortare, smalare och väger mindre än de bakhjulsdrivna modeller som de ersätter. Två grundmotorer finns, båda i V6er, antingen på 3 liter 125 hästar eller 3,8 liter och 150 hästar. Coupé-modellen har så pass lågt CV-värde som 0,36 mot sedanmodellen 0,38. Och det bör förutom bra prestanda också göra den här storbilarna ganska snåla på bränslen. Under Chevrolet-namnet så säljs också i USA ett antal småbilar tillverkade i Japan, utav bland andra Suzuki och Isuzu. Men också Toyota har sitt finger med i spelet. Den här Chevrolet Nova-modellen bygger egentligen på Toyota Sprinter. Men bland de lite mindre bilarna så har också GM egna vagnar. Vad sägs om den här snygga cabben, faktiskt byggd på samma grundchassi som europeiska Opel Ascona. Och så ska vi över till GM till lite sportigare modeller och då börjar vi med Camaro och få Pontiac Firebird. I år har de fått ett lyxpaket med bland annat trimdetaljer för motorerna. Här är det förresten en rolig grej på 86-erna. Automatisk luckstängning, sista biten. Den verkliga fartmodellen är fortfarande Irox Z. Den är top of the line i alla avseenden. Och Pontiacs mittmotorbil Fiero, den är mycket populär. Och det trots att en karossändring är på gång och faktiskt är helt officiell. Det är då framförallt ändrat bakparti. Ja, då återstår för GMs del den exklusiva Chevrolet Corvette. Och den har i år fått ett låsningsfritt bromssystem, faktiskt tillverkat utav tyska Bosch. Corvetten har också standard fått ett mycket, mycket avancerat stöldlarm, för inte minst de amerikanska biltjuvarna uppskattar Corvetten. Annars är den stora Corvette-nyheten den nya cabben, förresten den första sedan 75, som kommer lite senare i år. En härlig bil, inte sant? Ja, innan vi lämnar GM så måste vi väl också titta på Cadillac. Tänk att ha en sån här limousin, en Fleetwood 75, när man åker in och beställer hamburgare. You want a roller skate, so I want two burgers, two orders of fries, a couple of cokes, one of them cherry, okay? Make it snap.
Ja, en Cadillac kan användas på många sätt, men fortfarande är det USA:s lyxbil nummer ett. Inget snack om den saken. Ska vi så ta och hoppa över till den minsta av de fyra stora i USA, det vill säga American Motors, som i år bjuder åtminstone på en riktig amerikansk nyhet. Men låt oss börja med den här bilen som egentligen är en fransk Renault. Där den tillverkad i USA, den kallas för Alliance. Den finns i flera olika modeller, bland annat denna, som en härlig solläcker cab. Halvkombimodellen heter Encore och är främst känd för sina mycket fina vägegenskaper. Den modellen får i år elektroniska instrument med en färddator som standard. Den enda fransktillverkade Renault som i år säljs i USA är den här, R18 som kombi. Men AMC har också sin fyrhjulsdrivna gamla Eagle-modell, den är fortfarande kvar. Den sjunger säkerligen på sista versen för det är ju en ganska gammal bil vid det här laget och designen är långt, långt ifrån modern. AMCs amerikanska nyheter kommer i år ifrån Jeep. Och ja, då handlar det om små lastbilar, både två- och fyrhjulsdrivna. Den nya pickup-serien det handlar om heter Comanche. I huvudsak så bygger Comanchen på samma teknik som kombibilarna Cherokee och Wagoneer. Men det är faktiskt också Jeeps första tvåhjulsdrivna pickup. Och det är en viktig nyhet eftersom 75% av alla pickupar i den här storleksklassen är just tvåhjulsdrivna. Men visst finns den här Comanchen fyrhjulsdriven. Fattas bara det, det är ju Jeep som tillverkar den. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.